skal vi se om jeg har fått med meg allting her nu. Skjorta, brokig skjorta, enfärgad kavaj, rosenröd. Extra Spencer kavaj. Holländska tulpaner. Föredrar att alltid provpacka väskan innan avfärd. För att det kan alltid vara så att man kommer på i efterhand att det var något man vill ha med sig. Och så finns det inte plats i väskan. Det är bakplåtspapper som man lägger. Så, för det suger upp fukten så att det inte doftar unket om kläder när man ska träffa Carola. Ska vi hitta honom? Henrik från SVT här. Ja, vad trevligt. Hej, ska vi få träffa Carola? Ja, fantastiskt. Du sitter kvar här? Ja, jag vågar inte kliva av för chauffören sa inte att det var en station. Ja, men nu är vi framme. Vi är i Stockholm nu alltså. Jajamän. Det var härligt. Gick resan bra? Jättebra. Jag kräktes lite grann i Västerås där vi åkte sjuk. Nej, vänta. Jag har en väska kvar. Ja, men det finns ingen väska kvar här. Kom ut här. Du får inte vara där. Roland, kom då. Så. Det är tomt här. Ja. Den är borta. Ja, oj då. Ja, men vad kläder då? Hårfönen och CD-samlingen och allting där i... Men... Ja, vi har lite bråttom. Vi får se om vi hittar den. Men där får man ut på hemförsäkringen om man... Hej! Hej, hej! Hej, ska jag träffa Carola? Järverup, bokning, Enna. Jag kan inte hitta någon bokning i det namnet. Ingen bokning? Nej. Järverup. Järgård då? Järgström, Järgård... Det är jätteviktigt. Det är... Har du inget korridoren bara? Nej, alltså jag har ingenting. Kylrum, storsköljen eller... Alltså allt är förbokat. Så... Men snälla Rara, det är mitt livs chans detta nu. Men jag kan... Jag står i ett hörn alldeles tyst bakom en golvlampa. Jag kan var som helst. Så det vi har egentligen skrubb? Ja, men det är jättebra. Det duger, absolut. Nej, det var ju skönt. På gatan. Du, fem minuter av rummet. Är det mitt rum nu? Ja. Om 10 minuter, Carola nere i receptionen då? Om 10 minuter bara? Ja. Det blinkar rött där. Nu gick något larm till receptionen tror jag. Nej, det tror jag inte. Om du vänder på kortet. Ja, där! Nu blinkar igen här! Har du? Nu! Det gick bra. Tack för hjälpen. 10 minuter, ses vi. 10 minuter, gud, måste... Men gud! Titta! Tror jag fick sviten, tror jag. Det är femstjärnigt det här hotellet. Och skimla mig nu för det... Dusch. Nej, finns det ingen dusch här? Får tvätta mig i handfatet. Jag ser Carola. Ja. Så. Vilken skillnad. Gud vad nervös. Nu skyndar mig. Den här... Kärvar jag. Så. Nej. Oh, ta det lugnt nu, Roland. Ta det lugnt. Ingen panik. Är det någon med mig där ute? Nej. Carola, om 10 minuter! Man måste öppna dörren här! Syret tar slut här. Så där. Oj, så. Du, vad hände här? Ja, där är låst i myten. Han låste sig. Gick baklås där. Okej, men är det okej nu då? Nej, det är jättebra. Nej, det är inga problem. Ja, bra, för nu måste vi ner. Hallå, Christer. Nu är vi här. Hej, Henrik. Förlåt att vi är sena. Ja, men då hemskt att sena ni är. Här är Roland. Ja, hej. Nu är Roland Järverup. Hej. God dag. Var är Carola? Nej, alltså hon kunde inte vara kvar. Hon hade avsatt 10 minuter på det här och hon var tvungen att gå. Nej, hon är inte kvar här. Nej, det är hon inte. Hon hade annat att göra. Men kan du träffa henne kanske senare? Kan du lämna blommor som jag har köpt här? Det är... Och sen, du, romerska bågar köpte jag här. Känner du henne, Carola? Ja. Du har skakat hand med henne och så vidare. Ja, det har jag. Kan jag skaka din hand som har skakat hennes hand? Kan jag få en bild på handen här bara? Hon trycker där och håller in den blixt som har skakat... Handen som har hälsat på Carola. Toppen alltså, jag blir jättelycklig om... Hej då! Hej!
Nu fick jag ju inte träffa Carola på riktigt där, men det var ju trevligt att se Stockholm. Och det var ju bara några timmar, för hotellrummet var ju problemet där. Men det gick bra sen i alla fall med bussresan. Jag gick på fel buss där, för jag hamnade i Karlstad. Jag bor i Karlskoga, men jag fick lifta igen, så det, nu var det ingen som plockade upp mig. Men jag fick gå, sen jag åkte jag med den Ala-bilen som kom. Han borde köra på mig, för jag har inga reflexer, för det borde man ha haft med sig. Det tänkte jag inte på. Jag ser man, ska notera till nästa gång faktiskt. Ha en hel kreis idag. Det är roligt med lite humor. Så tack för träffen, Carola. Hoppas vi ses igen. Efter regn kommer solsken. Din Roland.